God morgon. Klockan är typ 20:08. Och jag ska ut och gå. Jag är skittrött. Hej! Jävlar! Det var inte så. Det är så det går till dem på mat och morgonarna. Ja, hej missen. Hej missen. En till mise. Hej missen. Oh, så fin. Den har blåa ögon. Är du? Är du typ så halv ragdoll? Ja. Oj. Är missen. Nu så har vi kommit ut från hotellet. Varför är jag inte i fokus? Men för fan. Och jag tror att vi ska typ, vi ska gå neråt. Ska vi gå till stranden? För jag vill se den. Ja, då ska vi gå till stranden. Och ja. Men hinner vi där? Så vi inte missar på. Det var 3 kilometer, mamma. Har väl lite uttorkat. Nej, det var där. Men det är ju där konstigt, för liksom här ska vara en å, men sen där är ju där man går. Vad händer om det blir vatten? För nu dör man ju. Det var ju inte en liten strand. Nu ska jag känna på vattnet. Kom se, kom se vattnet. Nu ska vi se. Nej. Nu blir jag lite blöd. Det var inte så kallt. Är det någon som inte gillar Jesus? Kan man gå närmare? Så fina. Så fina. Ja, men är det papegojor? Är det inte så? Ja, det är nymfpartiet kanske eller någonting. Jag vet inte, alla färgglada fåglar för mig är papegojor. Tre stycken, och sitter en till där. Ja. Fyra är det. Häftigt. Där sitter en liten fågel. Där. Liten fågel. Så, pappa i bakgrunden. Nu så är vi tillbaks på hotellet och vi ska väl gå och äta nu. Ja. Foxen ser inte en kan lägga en lort mamma. Nej. Sköldpaddorna. Nu har jag smörjt i mig, tar på bikini och vi ska gå till poolen alldeles strax. Och hoppas man får lite färg idag. Så att man inte får bli bläck som ett spöke. Men ja. Jag ska ha med mig en bok också, för det är jävligt tråkigt att bara ligga utan att inte ha någon bok. Nu så är vi tillbaka i lägenheten igen och vi ska göra lunch, eller jag ska göra lunch. Så här är vad jag ska äta. Vi köpte sojadryck, så sade jag med dem och sen flingor.
på banan. Den har fått lite havregryn. Jaha, så sätter du bara. Nu så är klockan typ 25. Jag har kommit tillbaks från poolen. Vi har legat i poolen hela dagen. Innan i morse så var vi ute och gick. Då var vi vid stranden och vid öknen. Och vi har tänkt att vi ska nog gå till stranden imorgon. Men ja, det är ju så jävla, jag tror det är skitkallt i vattnet och så. Ja. Men ja, jag ska duscha nu i alla fall, tvätta håret, sen ska jag fixa mig. Sitta lite på balkongen, sen så ska vi gå och äta. Sen så ska vi gå ut en runda. Vi har nu tänkt gå till Playa del Inglés och kolla lite på saker, för där är några saker som jag vill köpa. Nu så har jag klätt på mig, jag ska bara ha på mig shorts, duschat. Och jag klockan inte så mycket, så vi ska bara chilla på balkongen. Men sen så ska vi gå och äta. Spring och ner för trappan. Nu ska vi gå och äta. Och jag har på mig en skjorta och jeans och vita skor. Nu så ska vi gå till typ Playa del Inglés, som vi hittar dit. Vadå typ? Men sluta! Ja, vi har låt typ. Nej, men gå nu med dig. Gå! Gå! Gå typ. Gå typ och gå typ. Se vi hittar. Vi råkade komma lite fel i vår lilla utflykt. Men nu tror vi att vi är på rätt väg. Till vårt lokala köpcentrum. Här trivs vi lite bättre. Mamma, vad tyckte du om Jumbo-centrumet i Playa del Inglés? Jo, det var nog något av det bästa jag har varit på hittills. Vi kan jämföra det med Sjöbo marknad. Ja, ungefär. Massa fulla 40-talister. Ja. Trevligt. Kultur. Kultur på hög nivå. Mm-hmm. Oj, nu är det typ en spanjor som utför någon regn. Hälsning.